Hallå ungdomar och välkomna till nästa avsnitt av The Legend of Zelda Twilight Princess Race. Hype. Hype. Är ni redo att börja? Ja. 1, 2, 3. Hype in the chat, hype in the chat, hype in the chat. Okej, det där var ett nice intro om jag får säga. Ja. Kan jag bara tända alltså. Det där var ett epic intro. Så vad är ni nu då? Ja, oh, no shit, ni är i... Temple of Time. Du har sett det alltså. Same. Jag är i The Temple of Time. Jag är i The Temple of Time. Åh nej, jag har fastnat. Skit. Du har fastnat nu. Vad ska man göra? Var grym på tv-spel. Som jag är. Jag ligger först. Ja, jag är näst bäst då. Okej, jag har redan fastnat. Hur då? Ska man döda spinnen kanske? Vem vet. Alltså bröd, det är en vägg här. Jag har sofflocket. Nej, men... Och ja, den enda anledningen till att jag är först är bara för att jag... Kunde pusslet i Snowpeak Ruins. Hur man Starbits har jag, undrar Melker. Jag vet inte. Alltså, okej, alltså jag vet inte vad man ska göra. Oh! Kom på det. Vilket är vår bästa dungeon i detta? Ja, alltså det finns inga bra dungeon, säger jag. Nej, det finns inga, nej. True. Det finns inga dungeons. Nej, inga dungeons. Alla suger. Ser allt här. Yeah. Nej, men jag vi har redan kört det bästa tycker jag. Bro, detta är typ det bästa. Nej, det tycker jag inte. Det är skitbra. Det är femte bästa eller något istället. Men alltså det här templet är typ det bästa. Nej, det femte bästa sa jag tyckte det var. Men bra spindelgubbar alltså, vad vill ni? Jag vill leva. Du är inte en spindelsnubbe, va? Så jag menar, jag har kört Spider-Man. Säg. Då var vi alla i. Jag körde det först. Eller det sist. Ja, jag tänkte väl. Jag körde det först. Okej, det här är en dungeon map, men jag behöver dungeon map. Ja, men det behöver jag med. Man är ju noob. Har du inte tagit den? Nej, jag har tagit dungeon map. Vad fan ska jag behöva dungeon map för? Alltså, jag menar... Det här är till exempel ganska linjärt. Ja, visst. Vänta bara tills du så här, inte vet vart du ska, typ. Alltså, jag kommer ihåg. Okej, detta tempel är skitlinjärt, men det är ändå nice att se vart man är liksom, tycker jag. Alltså, det finns vissa delar du kan missa någonting, men kör du kan tro att det är linjärt som fan. Snipe. Vad så händer om man... Jag kör casual. Jag kör Luke Hemmo style liksom. Jag la något på det. Gör det du. Då vet du som kommer sist. Jag menar, det är ju redan... Oh yeah, 50 rupees. Tack. Det är bra att ha. Kommer ihåg att vi måste ha rupees till att köpa kanonen sen. 300 alltså, va? Jag tror vi alla redan har 300. Ja, alltså. Jag har 400 så det är lugnt. Ja, same. Oh, what do you call a snail? What do you call a snail on a ship? A snailer. Nu är det min favorit miniboss i detta templet. Är du på minibossen? Jag är också snart vid minibossen. Åh, oh, sluta med det men då. Min favorit miniboss i Temple of Time. Nu kör vi. Vänta, inte det bara en dark chat? Jo. Men bra. Är det här man kan glitcha ju? Får man... får man... Nej, man kan inte glitcha. Okej. Jag har ju kollat på en liten video på den här ju. Ja. Och det var ju en glitch, lätt säger man. Nej, fel håll, skit! Skit! Ja, men vi sa innan i förra... Vi sa innan... Ja, jag pratade om det, men vi sa att vi inte skulle göra det. Mm. För jag antar att det är samma du menar. Ja, när man bara tar en av de här istället för ja, två. Exakt. Jag hade ju velat göra den va, men ja, det fick inte. Självklart. Du ville göra typ alla saker som inte tände du alltså. Hej, jag gjorde helm splitter. Wow. Det var skiteffektivt. Ah! Vänta, ska man döda? Nej, jag tror inte på det. Jag tror inte på det. Öppna, please! Thank you. Luken, då körde inte ens casual, han ville knappt köra vidare, skrev Melker. True, alltså, true. Ja, men okej, vi kan säga så här. Han körde nu casual. Han körde ju casual hela tiden. Alltså, på Ocarina of Time. Aha. Han körde ju casual fram till Water Temple, där körde han inte alls. True. Men... Vänta, hur dödar man en sån här ifall man inte har helmsplitter? Det gör det bara svårare. Alltså jag kan literally inte göra någonting här. Jag har gjort det förut, kan jag inte säga. Jag brukar göra det på mina första playthroughs, jag brukar inte ta alla de här sakerna. Hellgaming väntar bara på att någon ska glömma bossnyckeln.
Ja, det kommer vara jag. Det är jag. Alltså det är jag. Var är? Ja, just det. Jag vet vart den är. Den är i det här vågrummet, va? Och så ska man typ hookshotta till det stället. Vad fan berättar du för? Aj! Jag vill inte att Adrian Games ska ha en sån disadvantage. Jag kommer ihåg att första gången jag spelade detta så tror jag att jag hade lite problem. What the fuck är det som händer, alltså? Men bro, vi ska ha kört Breath of the Wild Race. Ja, det gick inte. Alla bara tjatar på det. Okej, okay, vad är det som... Varför jumpslashar mig jag trycker på shield bash? Jag förstår inte. Get good. Blir bra. Blir bra. Blir bra. Ja, alltså, jag har typ åkt upp och ner på en plattform här i typ 5 minuter, men nu löste jag det. Jag känner mig stolt. Nailed it. Kör Breath of the Wild Race. Så vi ska ju göra det efter någon gång. Så, jag klarar den nya bossen. Jag kommer missa bossnyckeln alltså. Jag har inte tagit den, kan jag ta och säga. Man kan inte ta den. Har du missat den? Nej. Okej. Okay. Borde man ta kompassen? Nej. Jag gjorde inte det. Jag tror jag kommer ta kompassen. Gör det. De riktiga prosen vet ju att man behöver kompassen liksom. Ja, ja, verkligen. Så är det. Det kanske är en stamp. Jag tror det är en stamp. Men jag... Nej, jag tror det är nyckeln. Fast det finns två kistor i det här rummet som jag är i. Vilken är stampen? Ah, jag riskerar för det biscuit alltså. Ja, men jag tog säkert också en stamp i den här fall. Kom jag ner med en stamp? Yeah! En stamp! Oh, jag kom på det bästa med att kunna styra de här statyerna. Det är att man kan slå sönder någonting. Man kan slå sönder alla de här sakerna. No eller? Shit, det är det som man ska göra, Gap. Hörde man slåss, är det så? Alltså jag kom på det... Det där var epic, det där var epic. Alltså jag kom på såhär, Ocarina of Time när man får Iron Boots. Alltså man kan ju sjunka ner till vattnet alltså. Det är helt sjukt. Ja, du kom på det alltså, jävlar. Kom på det. Det är fan Big Brain alltså, du är nog första som har tänkt på det. Ja. Vänta, vad menar du? När man får Iron Boots så kan man sjunka ner i vattnet. Ja. Det kan man. Det kan man. Ja, det är Iron Boots är till för. Jag vet. Jag skämtade om att, alltså, det var det den där grejen var till för också. Uh-huh. Statyn? Den man kontrollerar. Aha. I love this game, skriver Emanuel. Same. Det är rätt bra. Det är rätt bra. Helt det här är faktiskt ett epic gamerspel, skulle jag säga. epic gamerspel, vad fan nu det ska betyda? Oh, att man är en gamer om man spelar det. Men bra. Man kan one-shotta gubbar med dem, va? Eller fiender. No shit, du visste inte det. What? Can you actually one-shot? Detta är en bra replacer för Megaton Hammer. Ja, det är det verkligen. Nej. Oh. I'm using tilt controls. Ja, same. Not really though. Nej, så du kör ju because pro controls. I'm not a noob because jag kör inte heller tilt controls, så jag kör mig. I'm a noob because nice. I don't. Exakt. Nej, jag tycker inte det alltså. Hepp. Då använder du på riktigt tilt controls. Ja. Jaha, ja, just det, jag kör med pro controller så jag kan inte det. Nej. Du är för pro. Jag vet, jag är för så pro. Hallå random gamer. Random gamer. I destroy those enemies. Same. Fast det gjorde jag inte. Vad kommer ni göra för race nu imorgon? Fram en galaxy? Ja, det får du fråga dem. Alltså om du kollar på min banner så står det ju faktiskt Cuphead. Har ni filmat mig nu? Nej. Nej, så kommer ut på tisdag. Okej, ta inte schemat för seriöst. Det kanske inte kommer ut på tisdag, men det ska vara nästa race i alla fall. Ja. Om vi inte har spelat in det tills på tisdag, vilket vi inte kommer ha gjort, så... Jo, men gör det imorgon då. Alltså... Alltså, det går ju. Ja, I guess. Vad håller jag på med på riktigt? Så jag chillar alltså. Just det, jag vet en glitch i detta spelet, man, eller i detta rum, eller ja, i vågrummet när man har den här. Eller jag vet inte om jag vet det, men vi gör en sån. Gör sunshine okay, race. Klapp. Ja. För jag vet. Men vi sa ju inga glitchar, så... Jag vet. Man behöver inte oroa mig. Man får väl warpa till credits. Lätt. Det går inte.
Wingsplash vill. Det finns säkert någonting som gör det. Nej. Ja. Nej, okej, då Wingsplash vill att vi ska köra Sunshine Race. Ja, men. Något. Nej. Du har väl klarat det, va? Eller hur var det? Ja, men inte 100%. Ja, fast vi kör ju inte 100%. Nej, just det. Det är Sunshine vi snackar om just nu. Ja, Blue Coins, glömde du bort dem, eller? Mm. Jag tänker inte göra de sakerna. Visste ni att de här sakerna som har typ som, vad ska man säga, att de har typ en sköld på huvudet, de här små sakerna. Om man kan hookshotta sönder deras sådana. Wow. Varför ger du tips som alla redan vet, Gab? Därför alltså... att jag tänkte om ni hade glömt, det var länge sedan man körde detta liksom. Nej. Inte... Oh no, jag chokar. Eller jag vet inte om jag chokar ens. Alltså... Jag tror jag chokar. Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag inte alls. Han chockar inte, alltså. Minimap. Mm. Jag är samma rubb som Gab nu. Det är du säkert. Ej, det finns ju en kista. Bra, varför kastar jag den? Det finns en kista här. Jag bara 20 går. Nej, 20 rupees. Ja, oh, tänk att jag visste det. Jag kommer typ att missa bosken. Vet du inte vart den finns då? Hade den gamings? Jag vet vart den finns. Jag är i rummet med den. Ja, men då är det långt fram. Men bra. Man måste lägga dem så att de kan... Man kan... Ja, Gabbe är samtidigt i rummet, så det kan ju inte vara så långt. Oh! Nej, men alltså, jag menar att ni är långt för mig. Jaha, jo, det är sant. Oh, har du ens med minibotten? Vilken miniboss? Darknatten. Nej. Oh. Det har jag inte. Oh, du längre bakom vad jag trodde det var. Men alltså... Chill alltså, det går bra det här, det går bra. Ja, jag märker det. Hade en gaming trodde han skulle vinna, men han... alltså, jag kommer vinna. Men grejen är att han kommer försvinna. Ooh. Get tricked av det. Exposed. Och alla trodde Gab skulle förlora. Varför trodde ni det? Alltså, du har ju inte säkrat vinsten, vi fanns alla fälle. Nej, jag menar att jag skulle alltså förlora helt, menar de. Jaha, varför? Nej, det trodde väl ingen, eller? Jag låg ju typ assist i förra, alltså typ jättelänge. Ja, det gjorde du, men det jävla pussel istället. du tog seriöst i kapp typ hela tiden du var bakom oss på bara det rummet. Ja, det är de. Det var så dåliga jag hade var. Det är lite sad. Det där är vad jag kallar för ett pro gamer move. Visst. Yeah, okay. Hej, Hylians alfabet T. Jag fick L innan. Ja, du tog den, haha! No. Jag skulle filma. Jag ska köra min egen takt. Same. Okej, då kan jag vinna lätt då. Låt mig klättra, please. Okej. Okay. Det var en kista. Mm. Okej, det var ingen kista. Fast jo, det är säkert en jätteviktig boske här. Är det aldrig han? Nej, det är nog inte det. Men jag chansar på det. Va? Kvitte! Snälla, säg att det är en bra kista. Men jag har alla fall mer hard containers än er, så... Wow, jag bryr mig. A random game börjar kolla på mig på min Smash Bros. Wii del 1-video. Trevligt, det var ett tag sedan. 50 rupees, oh my god, please. Ja, men vad fan. Kom igen. Tog ni också 50 rupees? Nej, det gjorde jag inte. Ja. Ja, nu tror jag är vid bossrummet. Det är ett runt... ett runt... Bossrummet? Miniboss. Rummet, alltså. Jag tänkte... Jag har gått om igen nu, tror jag. No, I don't think so. Ja, det där var ganska garbage, faktiskt. Det är easy. Ja då. Vänta, är det här inte de som är i... Jo, det är det väl. Det här Darknuts är väl samma som är i det där stället. Shadow of the Colossus. Ja, Cave of Illusions, ja. Ja. Ta det, fattar vad jag menar. Nej. Shadow of the Colossus, som jag kallar det. Ja. Ja, det brukar man ju kalla dem, va? Ja, ja. Okej, nej. Döda mig inte, please. Aj, jag slog inte. Please don't kill me, please. Kom igen. Chilla! Vadå, gillar du att chillaxa?
Åh nej, nu kommer spindlarna. De kommer äga mig. Åh nej. Aha, wrecked. Äg mitt spindlar. Oh, garm. Get wrecked spindlar. Så 4 år sedan var, släppte jag den videon tydligen. Wow, shit. Det var ett tag sedan. Old time fan, så att säga. Wow, wow, wow. Ja, men. Det där är bulle. Bulle. Det var bulle. Mm, vad finns i kistan? Vad finns i kistan? Jag vet vad det finns i den. Piece of art. Jag visste only det. Only one more to collect a full heart container. Ja. Alltså, jag kommer ju ha den som har tagit flest heart containers, alltså. I alla fall. Mm. Ja, det kan du vara glad över. Det kan jag i alla fall vara glad över. Jag tror jag har tagit 2. Jag har tagit 9. Alltså, det är ju sjukt. Gissa var, Gab? Jag tog den också. Gött. Oh. Why? Och jag tog Dominion Rod nu. Så. Mm. Oh, vi har typ gått igenom halva templet. Ja, men jag med. Nej, men jag menar här baklänges. Oh. Oh. Just det, jag måste säga så här nu. Ja. Men jag kan där. Jag kan inte där. Get wrecked. Nej, varför fastnar du i jävla staty? Skitstaty! Ja, statyer, inte kul. Nej. Mm. Visste ni att bossen ser ut som en spindel? Ja, alltså, vad det är en spindel. Did you know? Twilight Princess 2 is actually a spider. Twilight Princess 2. Oh, Max. Frick, fel håll. Jag är fel. Nej. Jag glömde lämna av den här snubben. Men jag tror att Gab 1 tar 2, Adrian 3. Det är inte sant. Ja, Max tror ju faktiskt... Just nu är det så. Max tror ju Gabbe 1, jag på andra plats och Tare på tredje plats. Ja, det kommer jag. Det är mer accurate, skulle jag säga. Alltså, jag tror att det kommer vara Tare, jag, Adrian Game. Alltså, så ser inte ut just nu, men. Nej, men bro, vad tror du? Tror du att jag är bra på detta? Hur slår man? Alltså, du verkar ju vara det. Jag är inte bra på detta, Tare. Ja, exakt. Det där är Linkus. Linkus känner... Nej, jag tog fel! Håll fan! Ja, det gjorde jag också. Vad ska man göra? Fan! Jävla hiss! Working the six... Nej, hissen är bullshit. Lego Star Wars-pussel, alltså. Det här är ju faktiskt Dark Souls i svårighetsgrad, ska jag säga. Ja, ja. Verkligen. Nästan. I princip. Yep. Så, nu kör vi. Let's roll. I'm on a roll today, alltså. I'm on a roll. Oh, chilla. Jag är på att dö, okej. Okay. Chillaxa. Ja, alltså. Man, här har vi där man kan chillaxa. Fan, okay. Hallå. Yeah. Jag har 3 hjärtan. Jag är lite rädd. Det är synd att du inte har tagit några hard containers. Han har ju tagit några. Ja, men alltså, riktiga hard containers. Riktiga? Nej, de riktiga hard containers har redan tagit. Alltså, jag... Ja, men... Vänta lite just då. Aj. Alltså, jag ska inte... Jag måste dricka den här, alltså. Jag vill inte... Du eller? Alltså, ja. Hur? Nej, då är inte... Jag... Alltså... Det är svårt att tänka. Vad dör du på? Grejer. Ja, det är bra. Ja, jag är dum i huvudet. Man kan ju bara slå sönder den där, va? Åh, jag ska slå sönder den här. Vart är du, Gab? Jag tog in han i klockgrän, eller hissgrän, fan. Ah, okej. Okay. Vad är du då? Jag är inte någon bakom där, va? Jag tror att du kommer vara med. Men jag missar en spin! Vad är det fucking hell? Innan templet är slut kommer Tare gå mig. True. Ja, jag har tagit kapp lite i alla fall. Hittills. Inte jag. Nej, det vet vi. Det kan inte göra Minecraft race, bro. Nej, jag kan typ inte klara Minecraft, alltså. Nej, det är för svårt. Jag har aldrig gjort det. Va? Jo, det har jag, men på Creative. Du har gjort en Minecraft Let's Play. På Creative, okej. Okay? Alltså, på Creative har jag gjort det. Mm. Bro.
man är pro. Borde köra hardcore om ni ska göra klara Minecraft. Annars är det noobs. Ja, kom då, tar du får vara med. Nej. Jo, men vadå, du gillar ju Minecraft. Ja, väldigt ja, eller hur? Om Tara vinner så står det 3 lika mellan oss allihopa. I know. Mm. Och då Kendo som var 0. Fast han har varit med på 2 race. Jo. Han har 0% win rate. Ja. Hm. Det är sant. Och jag har typ bara vunnit på alla lätta spel. Mm. True. Eller vad har du ens vunnit? Odyssey? Odyssey 64 och Portal. Ja, alltså det är ju... Ja. Exakta ställningen med poäng det? är väl den som... Den mälker sig. Vadå ställningen med poäng? Alltså, jaha, många race jag vunnit som jag har fått. Fast Tare ligger först, tror jag, över att... Eller... Om man tänker totalen som alla jag och Tara har kört, så är det nog någonting med att... vänta, hur är det man klarar den här? Just det är typ att jag och Tara har vunnit lika många race, men om man räknar med de racen som ingen av oss har vunnit på, så är han först. Mm-hmm. För att han, eller som han har kommit före mig ändå. Liksom. Alltså det här är ju inte bra, alltså det här är inte bra. På väg med dig. Så, ja. Har du satt in statyn i det rätta stället, Angab? Ja, långt här med gång. Hur länge sedan då? Alltså, jag... 7 minuter sedan. Nej, du kan säga det, men du går in i botten. Ja, gick in i, okej. Okay. Du får se när du gör det. Staty. Jag har satt statyn i rätta platsen nu. Nej. Okay. Jag kommer inte ihåg den här bossen. Eller... Jag gillar den här bossen. Stabilt. Alltså, det är en spindel. Ja, men man ska slå den med en hammare. Wow! True. So cool! Man ska slå det är typ en staty man slår den med. Men... Den här spindeln, är inte detta en spindel från så här Zelda Wii U? Zelda U-grejen, ja, det är det. Ja. De gjorde typ en tech demo eller någonting. Eller jag tror det skulle vara någon liknande grej i alla fall. Ja, så det är ju en spindel. Ja. True. Så mycket vet jag. Du har en bra poäng där, Adrian Gaming. Ja. Jävlar, hur listar du ut det alltså? Jag är förvånad. Ja, men jag kollar på den. Så nu gick jag in i bossdörren. Vänta, har jag missat bossdörren? Eller bossnyckeln? Vart är du? Jag har lagt i statyn på istället. Ja. Ja. Eller alltså, den... Det är våg... Det är, vet du, det där vågrummet. Där någonstans finns en dörr som leder in till rummet, bossnyckeln. Vågrummet? Är det efter eller inom de här kristallrummen? Jag vet inte, det är nog efter. Men det, alltså det där, det är typ ett 2 vågar som du ska lägga tyngd på. Där var jag. Oh, då får du gå tillbaka då. Behöver man statyn? Nej. Jag har inte statyn så. Nej, men vadå, jag kan inte gå någonstans här. Jo, kolla på mappen. Du hade väl en map? Ja, jag har en map, men det finns ingenstans att gå. Kolla upp. Det finns ett rum där som du inte har varit inne i. Är du blind eller någonting? Alltså jag har varit där. Eller nej, men... Oh, det där rummet. I see. What the freak? Tror ni att dungeon kommer vara i Breath of the Wild 2? Ja. De har sagt att de ska vara det, va? Eller har jag... Jag vet inte om de har sagt det. De har sagt det. Det kanske var önsketänk. Jag har för mig att de sa det. Ja, jag har också för mig något sånt. Oh fuck, den börjar skjuta laser på mig. Fuck det, där vill jag. Nej, fel knapp. Oh, I see. What does he do? What is his plan? Så... Nej, men det där är ju... Det där är ju inte... Nej! Nej! Okej, okay, ja. Okej, okay, jag är klar. Nej, inte riktigt, jag va? Spelat. Är det inte slut? Kommer du ihåg att någon skulle glömma? Det kommer komma en pytteliten grej, eller? Ja. Wigsplash sa ju att någon skulle glömma den, faktiskt. Jag visste det. Ja. Alltså, jag hade... Oh! Ja, jag visste att det skulle bli jag, alltså. I knew it. Det är ett öga. Oh my god.
Wow, ett öga, alltså fan vad creepy. Är inte spindel läskigare egentligen, eller? Inte för jag tycker att spindlar är läskiga, man. Den andra fasen var skitenkel. No shit, det är det som är poängen. Ja, jag klarade den riktiga bossen. Ja, men sluta nu alltså. Det där är knappast en boss, man typ, den typ asen. Nej, jag menar inte riktiga bossen, alltså jag menar spindeln då. Ja, men alltså den är aslätt. No shit. Eller alltså vilken spindel, den stora eller den lilla spindeln? Den stora. Soja. Easy. Eller ögat, I guess, är väl riktiga boss om man tänker efter. Ja, det är bara att han är, har en stor armor. Wow. Alltså, det är så här, ja, klarar den. Wow, det var så svårt. Bara skjuta tre pilar så alltså, ögat. Bro, så svårt. Alltså, jag har inte bossnyckeln. Okej, och ja, jag har ingen aning vad man ska göra nu. Jag vet. Det är bra. Hopp, det är nu jag går om. Skit, nej du vet inte. Sluta nu. Jo, jag vet. Jag vet. Man får läsa. Ja, du får läsa om du vill, men jag vet utan att läsa, så nu. Mm. Ja, men det är lugnt. Du kan komma två i alla fall. Om jag kommer förbi Gabbe. Alltså, jag är ju sugen på att göra min glitch move. Du får inte. Men... Jag blir fiskad. Ja, men och... Vadå? Och? Då är inte du med längre. Då är det bara jag och Adrian som är med i race. Och? Du får inte glidtackle bakifrån. Du får ett rött kort. Och? Och? Kan man göra detta nu? Det kan man inte, va? Jo, det kunde man. Nice. Never gonna give you up. Want to save? Nej, no. Nej, nu oh yeah! 5 heart pieces. Nu har jag tagit 10 du hittar den. Du har hittat den. Jag har 11 hjärtan nu. Det var den jag tänkte ta. Men... Här är bosken. Right. Jag kommer ha 10 hjärtan snart. 10 hjärtan? Jag har 11 hjärtan. Jag har 3 hjärtan mer än Adrian Gaming, tror jag. Ja, just nu har du det. Åh, sluta alltså. Nu är de elaka. Men det är lugnt. Hur fan visste du att den hardpiece fanns, Ege? Jag har spelat upp spelet. Han har kollat upp alla hardpieces. Nej, men jag har spelat detta spelet innan. Okej, vad säger hon nu? Hey, wait. You got the big key. Jag är 17 minuter efter. Det är typ det. Yeah. Jag är glad. Jag har literally ingen aning om vart man ska. Nice. Så jag stämt. Vi skulle kunna testa. Warp. Har du warpat det? Ja, det kan man göra. Vänta, det är ju en flagga på mappen vart vi ska. Mm. Det är bra att du berättar det, för jag har glömt det. Det är Castletown. Tack. Vi får se om jag kommer ihåg det om 20 minuter. Hitta statyn. Jag hittar statyn, boys. Hitta den. Hype. Hittar du bossnyckarna? Jaja. Gött. Back on track. Hej, Renato. Jag kommer inte ihåg om det. Jo, det är hon village elder, typ. Mm-hmm. Is that so? Jag är före dig, Gab. Ja, det är du. Haha. Jag ska öppna mitt brev. Ska man one-hitta den här nuben. Oh, nice. Rick, destroyed! Det tog inte lång tid efter det templet som jag kom före, Gab, i alla fall. Nej. Okej, så efter templet i alla fall. Vänta, så du är före, Gab, då? Ja. Jag är officiellt före nu. Det kommer säkert vara så. Jag gick lite till Castle Town, för det är inte required. Ja. Behöver man inte det? Nope. Men varför säger de att man ska göra det? För att det är där de visar på en karta där vart man ska gå. Var ska man gå? Okej, men jag gör det då, för jag vet inte vart man ska gå annars. Kakariko. Eller jag fick ett brev av hon i Kakariko som sa jag skulle gå. Jag vet också om man ska gå till Kakariko, det visste jag faktiskt. Så jag varför säger att jag inte vet om man ska gå? Så. Ja, men jag kollade på en video för en vecka sedan, typ, men de var ju Kakariko. Och så fick man någon skit. Eller nej, kanske man inte gjorde. Jo, man fick ett brev, eller? Ja, jag fick ett brev. Mm. Ser ni, jag kommer ihåg, alltså. Jag... Still going strong.